Ja, Geronimo indeed. Hej och välkomna till På grund av anledning. Vi är vid en ö. Vi spelar rafts. Och kringlan gick i vattnet. Och ja, det var ju... Inget hajbete och ingenting. Jag bara kastar mig i vattnet. Ja. För att se vad vi kan hitta här. Vi är ju på väg någonstans. Vart är vi på väg? Som... Ja, vi fick ju koordinater som sagt på vid lyxkryssan och det är mot de koordinaterna vi ska ta oss. Men för att vi ska kunna ta oss dit så behöver vi en massa ved till våra fina motorer. Ja, just det. Du har gjort motorer. Det är otroligt sexigt. Ja, jag tycker det. Det är väldigt sexigt med motorer. Absolut. Och här är en jättehög sten. Ser ut som en fallossymbol. Om man nu ska prata om sex. Ja, det ska vi inte göra. Så jag fixar ved istället. Ja, kan väl du... Låter bra. Kan väl du fixa... Gnäll lite om skrot väldigt mycket. Kan inte du bara fixa skrot? Nej, eller... nu är vi... behöver vi mest bara ved, va? Mest bara ved. Så det fixar ju du så snyggt. Ja, ja, visst. Jag är på det. Jag är på lite skrot här också. Jag vaktar våran flotte från hajangrepp. Ja, men det är härligt. Någon måste göra det. Absolut. Och idag så är det jag. Ja, och jag... Nu ska vi se här. Fanns det inte gegga här? Det här ser ut som sådär geggplanter. Jaha, sjögräs. Ja. Det kan behövas. Jag hör en... haj någonstans. Aj, aj. Ah. Ja, det är bra att du hör den där, för då är den inte på mig. Exakt. Kom hit. Just det. Ska vi se. Det skulle vi kunna kolla på. Jag bryr mig inte så mycket. Jag har fått min ratt. Jag har fått motorer. Jag är hur nöjd som helst. Men det så är bra. Gör vad du vill. Gör exakt. Precis vad du vill. Det där lät inte så bra. Just ditt skratt lät lite. Ah, nej. Yeah. Ja, men jag har nog sågat ner hela den här rön. Ja, men det låter bra. Då är jag på väg tillbaka. Och där är flott. Den, ja, börjar se ut lite som Millennium Falcon, men ja, jag du får jobba vidare på det helt enkelt. Ja, jag gör det som sagt, men jag har precis förstärkt flotten runt motorerna nu så att inte hajen ska kunna äta loss motorerna. Ja, otroligt bra. Så, då kan vi, jag lättarankar och så drar vi. Okej, då startar vi lite motorer. Där. Härligt. Ska vi se om vi har... Du. Ja, va? Nej, jag försöker styra en flott. Ja. Det går sådär. Härligt. Ja, bra. Härligt. Skickar vi in lite grejer. Jag tänker att vi inte ska gå på grund. En sån här, du vet, lätt känsla. Ja, men det är härligt. Ska vi se. Svänger vi lite. Så tittar vi oss över axeln. Inte riktigt. Adras! Det ser bra ut. Nu ska vi... Hjärtacka. Nu har vi det med här. Soppa i tankarna. Det ser bra ut. Vi är du, på ska gång. Vi... Här har vi en kista. Jag lägger i lite. Lite träd där. Alltså lite... Ja. Lite ved. Ja, precis. Lite kol. Så vi kan driva det här framåt.
Ja, det tycker jag låter som en plan. Absolut. Så kan vi plocka lite resurser på det. Upps. Ja, men visst kan vi göra det. Jag är sämst på det här. Så. Det är inte jag som sa det. Nej, nej. Det är jag som fick någon form av självinsikt här. Ja, jag tror du har sagt det. Nu är det 3 avsnitt. Ja, absolut. Jag är full att kasta krok är inte din huvudsakliga sport, om man säger så. Nej, nej. Jag hatar sport. Nej, det gör jag inte. Utan jag är bara dålig på sport. Här har vi en ö till höger om oss på styrbords sida. Ja, men du kan ju styra dit om du känner för att strandhugg. Jag får använda ratten. Exakt. Det är så skönt. Behöver inte bara jag navigera. Han fick ratt, då blir det liksom... Ja, det är ändå du som navigerar. Jag styr ju bara. Vilket påminner mig att jag hör någonting pipa. Så stänger vi av den där. Är du kvar förresten? Nej, jag tror vi har ett tekniskt bekymmer. Min Discord dog. Är du med på ankaret och motoren här? Ja, alldeles strax. Jag har ett otroligt viktigt jobb här. Ja, vi hade en liten teknisk missöde utav att jag försvann från Discord under en kort period där. Jag hörde inte dig. Så, släpper jag ankare. Jag hade ju också ett tekniskt missöde när jag stod och smygrökte vid propantanken. Okej. När vi var på lyxkryssan där. Det är helt sant. Ja, nej men jag samlade på mig så mycket jag kan. Medans... Hallå. Aj. Åh. Ja, det ska vi se. Mat. Dryck. Nu utrustar vi oss med ett nytt spjut. Bra. Har du fan på det där? Jag har någonting med massa gammalt junk på mig. Var det massa gammalt junk på dig? Jajamän. Låter ju inte helt rätt, tycker jag. Nej, inte helt, men jag behöver nog göra en hel del nya gears. När jag kommer tillbaka. Nu ska vi se. Vad finns det här uppe? Här finns det ingenting! Okej. Inget roligt. Nej. Det var då. 1, 2, 3. Jag fyller på tankarna lite här så länge då. Ja, det är bra att du jobbar. Gillar det. Då har vi jobbat. Då var vi klar. Aj, eller ja, i alla fall. Nu ska vi se på var det är flott där på. Alltså det var nu till där borta, ja. Hopp, öar överallt. Ja, men du kan ju dra upp ankaret också. Då, det blir så mycket lätt på något sätt när man startar det här med få lite motorer som funkar och... kan plötsligt navigera någorlunda. Det spelet blir lite lättare. Kan man ju tycka. Ja. Mot solnedgången. Ja, men visst, absolut. Har du koll på ratten också? Ja, jag håller koll på ratten. Underbart. Försöker på något sätt administrera vad det är vi håller på med här. Nu ska vi se. Tacka Harla. Ja, men det var det fan. Jaha, så kan det också låta. Ja. Nej, men för en gångs skull får väl fan jag gnälla också. Jag trodde du var den optimistiska utav oss. Jo. Jag försöker vara det. Du försöker vara det. Det är bra. Ja. Det är bra att någon kan vara det ibland. Det känns som att jag var på väg att göra någonting.
Jag kommer absolut inte ihåg vad det var. Nej. Men de här uppsamlingsnäten är ju väldigt trevliga. Ja, de är ju, det är ju nästan det bästa du har gjort någonsin. Förutom ratten då? Förutom ratten och min stol. Ska vi behöva gå igenom det här varje gång, men ja. Ja, alltså du vet, ens självförtroende behöver ju en boost lite då och då. Kan vi göra lite fler lykter så vi kan lysa upp den här flotten lite grann? Ja, men gör du det? Det tycker sådär. Jag. Sådär! Ja, ja. Börjar bli trött på det eviga mörkret. Oj, gud vad det... Gud vad det blev djupt. Ja, ja. Precis. Men det är sådär, vi har ju spelat där historiskt sett lite grann, men nu behöver vi ju nå den här punkten där vi alltid har slutat att spela mer eller mindre, så att nu är det ju den här, vad händer nu? Ja, men jag tror att den kommer rätt snart. För vi har ju typ spelat kapitel 1, kanske? Jag tror 1 och 2 har vi spelat. Och det är precis här nu någonstans där det tar liksom slut. Ja, eller där det historiskt sett har tagit slut. Så, ja. Ja, men jag sparar ju massa resurser till att du ska, vad sa du? Du ska bygga Millennium Falcon. Ja, exakt. Ja. Så jag vill ju ha liksom min cockpit någonstans här och ratten. Och så jag bara samlar resurser. Ja, tycker till... jag låter som en utmärkt idé. Ja, visst är det. Hela jag är en utmärkt idé. Ja, det... Kul. Det är kul att du ser det på det viset. Oj, hallå! Okej, okay, jag försöker simma tillbaka här. Så, in i Hallå! In i skovelhjulet. Ja, ja. Okej. Okay. Så, nu är jag tillbaka på plotten. Det är lugnt. Ja, det kittlade bra där med hälsenorna i skovelhjulet. Är det någonting här rätt framför oss? Det ser ut som en ö. Ja, lite palmer. Ja, ja någonting där. Vi fortsätter. Ja, så länge vi är på väg åt rätt håll så... Men... Ja. Hur var det nu? Du hade en låda för lagad mat och en låda för inte lagad mat, va? Precis. Här är... Den här lådan är inte lagad mat. Här finns även frukt. Och här är på något sätt lagad... Nej, jag tror att det är tvärtom, du. Men... Ja, kan det ju vara. Absolut. Ja, vi kör på precis som du sa. Det låter bra. Tyckte det var en haj. Ja. Det var en haj. Jag löser det där sen med lådorna. Ja, det är bra. Det var... Jag är lite intresserad av det där att kunna fixa rustning till oss, att man kan överleva lite. Det borde ju vara typ läder. Vi har ju lite läder. Ja, alltså vi har läder. Det är bara det att tydligen så behöver vi ull också. Okej. Vilket gör att då måste vi ha någonting med grejerna för att kunna tillfånga ta djur. Mm-hmm. Nätkanonen, och då behöver vi explosivt pulver, så då måste man hitta den här fisken som tydligen exploderar när den blir rädd. Ja, typ pufferfish. Ja, okay. Ja, sådär. Och ja. Cool ö där, måste jag ju säga. Ja, okej.
Slänger du ankar? Jaha, ankar. Plock. Och så ska vi stänga av. Så. Ja, du har redan koll på det där. Ja. Nu ska vi se. Så man är bäst. Ja, absolut. Jag är bara bäst som Aaron Nordstedt sjöng. Nu ska vi se. Nu behöver jag rep, scrap, bolt. Jag behöver lyxa till. Aha. Scrap. Ja, underbart. Då har vi en sån. Tack. Nu ska vi se. Sten. Får gå tillbaka i vattnet. Det känns inte som sten är någon sån här viktig grej för oss på något sätt. Nej, inte just nu. Ah, okej. Okay. Så, nu har jag en yxa. Och du vill ha massa träd. Så då fixar vi. Precis lärt mig att bygga en soffa. Ja, den känns ju otroligt jäkla viktig just nu. Vad gör man med en soffa? Bara sitter och hänger? Ja, antagligen. Okej. Okay. Ja, men det är bra. Ja, bara se hur stor den är. Ja, men du! Ja? Här, där, här. Nej men soffa, vi kör på det. Ja. Du ser snart när du är tillbaka på denna. När jag har slutat arbeta. Så. Ja, exakt. Ja. Ja, men det. Kan du få titta in på hur vissa utav oss har det i verkligheten? Mm. Det är uppfattat. Eller ja. Ja. Ja, men det är ju bra. Under en kort stund så känns det som att arbetsfördelningen är absolut rätt. Mm. Så bra. Ja. Ja, titta, där försvann palmerna. Om du vill så ja. Skulle du kunna bygga en kista till. Ja, ja. Nej, jag bara tänker att... Ja, jag är väl det. Aj, ja. Ja, om du vill så skulle du kunna göra ett hajbet och ge det ner på... Ja, jag ska väl kanske försöka göra det också. De fiskar lite men, bara så. Ja, men det var då. Hallå. Okej. Okay. Nej, jag bara tänkte så gör lite nytta. Ja, men om du ser stolen uppe vid ratten så kommer du säga att jag har gjort fantastisk nytta. Nu ska vi se. Åh, herrejävlar! Vad snyggt! Åh, med kuddar och allting! Ja, och det bästa är att du kan sitta i den och rotera ratten. Ja, men okej. Okay. Ja, jag tar tillbaka allting jag någonsin har sagt och hävdar motsatsen. Ja, jag tyckte det där var så perfekt. Det var faktiskt väldigt perfekt. Nu ska vi se. Behöver vi en eftersom du inte har gjort en kista så tänker jag att då jag gör en kista. Nej, jag fastnade på hajbete. Ja, misstänker det. Och sen behöver vi... Wee! Come on, sharky sharky. I'm waiting. Var ska vi ställa de här då?
Den får du ta hand om. Va? Ja, du får ta hand om hajjäveln. Ja, ja. Han tuggar så vackert på mitt bete. Tog du kistan där uppe på en, eller? Jajamän. Snyggt. Fan, tror du jag är lam, eller? Nej, men det är klart. Hur? Man vet aldrig. Nej. Men resurser är bra. Lite järn. Jaha. Ska vi ha bord också, tycker du? Nej, det var... Jag vet inte om jag tycker... Vi kanske får bygga några fler våningar på den här flotten. Liksom... Så att det blir som Monty Python, meningen med livet, du vet, när de seglar med höghuset. Mm. Först var det Millennium Falcon och nu ska du segla med ett höghus, men... men jag skulle kunna tänka mig att se det här. Så jag tänker att man skulle kunna bygga det på höjden, så har man en matsal. Mm. Lager och annat i bottenvåning. Mm. Och sovrum ovanför matsalen och så ett soldäck absolut högst upp med flybridge. Ja, absolut. Bygg på det så samlar jag resurser. Jag undrar om det finns någon höjdbegränsning i det här spelet. Mm. Ja. Ja, men det finns det säkert. Antagligen. Jag vet att det finns någon form av begränsning när det kommer till hur stor flotten får vara för att motorerna ska funka. Jag vet inte om den räknar på höjden eller om den bara räknar på antalet bitar i vattnet, så att säga. Förmodligen bitar i vattnet. Ja, jag hoppas det. Ja, okej. Okay, ja. Ja, annars så blir det väldigt många motorer. Men ja, det var inte så himla mycket på havsbotten, måste jag säga. Nej, okej. Okay, är du på något sätt på väg tillbaka? Eller ska jag dra upp motorerna? Nej, jag är på väg eller... tillbaka, så sakta. Härligt. Ska se om... Jag har fångat en... Nej. Hajen verkar ha... taggat av lite, eller taggat ner lite. Underbart. Ska vi så. Dra vidare? Ja. Jag står här i vår... soon to be cockpit. Det är bra. Ja, okej, vi glömde lite palmer. Ja, nej, skit i dem. Så, jag bryr mig inte. Har vi bytt håll? Ja, tydligen. Ja, alltså just nu är det du som blir skeppare, så att... Vi är på väg in i ön igen här. Ja, jo, men det var en haj som åt på... Mm. Det är väldigt mycket undanflykter. Hörde! Du står bara där och latchar i din cockpit och... Ja, nu är det ju inte riktigt min cockpit. Ännu. Och jag undrar... Som jag... Där gick fiskeflöte jag. Ja, nej men jag tänkte ju någonstans att... Du är verkligen rätt på väg in i... Nej, jag håller på att ta sig runt här så sakta. Behöver du hjälp? Nej då. Nej, men jag tänkte att jag skulle... Som för något avsnitt sen, att jag ställer mig här nere och
smygröker vid propantankarna. Ja, det låter ju som en utmärkt plan. Visst är det. Ja. Ja, men det är jävla skit överallt. Man kommer ju liksom inte fram. På flottan menar du? Ja. Okej, ny kurs mot vart vi är på väg. Ja. Jobba på det. Det är bra det. Se. Nu har jag gjort ett sånt här litet fiskespö. Ja, men det är bra. Ja, så att du inte behöver gnälla. Att, ja. Kanske vi får lite mer utav rätt saker. Ja, det är bra. Ja. Underbart. Vi drar dit. Hallås! Ja, men om ja. Du samlar lite saker som flyter omkring så ser jag till att vi har mat i magen. Det låter som en bra plan. Ja, men visst är det. Då ska vi se. Ja, tankat. Vi tuffar framåt, smälter lite järn. Ja, det är fan vad du multitaskar. Korrigera lite kurs. Mm. Och så är vi då 960 meter eller vad det kan vara från var vi Hallå. Ska vara någonstans. Här var någonting som flöt förbi. Kom tillbaka. Så där ja. Tror alltså en flotte rakt föröver. Det verkar som vi kommer att landa på den mer eller mindre. Tänkte att vi tar väl och stanna till där. Och så skickar vi ombords skeppsflickan i det här fallet. Är det jag det? Det är ja, det. Är det. Just det, jag kör ju crossdress här. Ja. Så stänger vi nog butiken där för ja, men den här episoden när vi kommer dit. Ja, men då ska jag bara göra mig lite redo. Jag är hungrig som en som skeppsflicka. Något. Ja, absolut. Ja, men absolut. Då kan vi ju se vad som händer i nästa avsnitt när jag bordar den där flotten, eller? Ja, exakt! Coolt! Tänk på det tankare! Jajamän! Tjena! Tjena!